SK. Ja, jag har satt namn där så att jag inte... Så kolla på fel skåp. Ja. Just Annette. Ja. Vad sa du? Jenny. Ja. Gunnar bubbar, Gunnar han bubbar. Hej Gunnar! Hej! Ska vi bubba? Ja, fast du ska bara kolla att allting är där för att ibland så glömmer jag. Ah, okej. Förra veckan kollade vi Annettes skåp. Nu ska vi kolla Jennys skåp. Jennys skåp? Ja. Yes! Jennys skåp. Ja, jag har satt namn där så att jag inte... Du kollar på fel skåp. Ja. Just Annette. Ja. Vad sa du? Jenny? Ja. Vad hade vi Jenny då? Så, det är lite trångt här nu. Har du bubbat allt Gunnar? Nej. Jag väntar här tills ni är klara. Ja, jättebra. Jag vet inte hur långt det kommer ta va? Nej. Är du? Fast en plan är man väl genomtänkt. Är det mer än att fröna fordet? Mer än att fröna fordet? Vad har vi sett för någonting? Jag har bubbat Jenny skåp.